I veckan har vi kommit på något nytt. Hallå, pappa? Ja, det har vi faktiskt. Ja. Eftersom vi kör TikTok så kom vi på en briljant idé. Japp. Yep. Vi ska låta TikTok styra oss i 2 dagar, en hel helg. Ja. Så, just nu så är vi inte i Stockholm. Nej. För vi har nämligen gått ut och sagt så här på TikTok. Här kommer videon. Ja. Hej TikTok. Hej. I helgen så ska vi göra något speciellt. Ja. Vad ska vi göra då, Li? Vi ska åka på uppdrag. Ja, vi ska på äventyr. Ja. Hela helgen. Och ni ska få hjälpa oss. Ni ska berätta vart vi ska åka. Så första ni ska hjälpa oss med, det är det här. Okej, vi bor ju i Stockholm. Ska vi åka upp eller ska vi åka ner? Så skriv upp. Eller ner. Så åker vi upp eller ner. Ja. Den som har fått mest upp eller ner kommer vi åka. Ja. Ja. Och sen kommer vi ge er städer. Men först upp eller ner. Sen efter den så var det jättemånga som röstade upp och ner. Ja. De skrev upp och ner. Så jag, hon låg och sov, fick gå igenom. Och det ser ut så här. Jag satt och gjorde streck på streck på streck på streck på streck. Men oj. I alla fall, ner vann. Och sen så gav vi 2 andra valmöjligheter. Och det var 2 städer. Och det var den här videon. Hej, då är vi klara. Vi har räknat klart. Och, ja. Ja, i alla fall. Nu ska jag, Lisa gå och sova. Så jag ska räkna vidare. Men tack alla ni som har röstat. Jättemånga kommer ta mig typ en timme eller någonting sånt och räkna ihop allting. Men vinnaren av upp eller ner kommer här. Alltså kolla på det här. Sjukt jämnt. Men ner har vunnit. Så nu får ni välja stad. Antingen Linköping eller Jönköping. Och kom ihåg, det här är vår första resa. Så vi kommer åka betydligt längre ner eller längre upp. Eller åt sidan och så vidare. Men välj nu en av de städerna så åker vi dit. Vi kommer även säga till när vi är där så ni kan komma och träffa oss. Och sen nästa dag åker vi vidare. Okej, röstningen är klar. Det var jämnt hela dagen. Det var typ 50-50 Linköping mot Jönköping. Men så här blev det. Linköping har vunnit, så vi kommer att åka dit imorgon fredag. Men på lördag, förlåt, så kommer vi åka vidare. Och eftersom Jönköping var så nära så kommer vi välja Jönköping, men också... Så vi kommer välja Jönköping, men också Norrköping. Så välj en av de städerna som vi ska vara på lördag! Men imorgon kommer vi posta en till video när vi är framme. Ja. För att vi vill gärna träffa er som bor i de här städerna. Och vi kommer säga till vart och vad, ja, när vi är och hur. Hej då! Nu blev det konstigt, men det gör ingenting. Nej. Nej. Hej! Hej! Thank you.
Okej. Så just nu sitter vi faktiskt på vårt hotellrum i Linköping. Ja! Och imorgon så kommer vi ha en träff. Så alla som bor här, eller bor i närheten, eller som vill, kan komma och köra TikToks med oss och sådana saker. Och vi har tagit med oss godis. Ja. Ja. Men det kommer i lite senare i videon. Mm. Mm. Men sen la vi ut en till video. Och det var också imorgon två nya städer. Och då tänkte vi så här, vi behåller Jönköping. För att det var så jämnt. Alltså det var 50-50. Jönköping ledde i början. Men sen gick alltså Linköping om. Ja. Så Linköping vann med, jag vet inte. Det var så här 20 röster. Det var, nej, det var inte mycket alls i alla fall. Nej. Men den nya är Jönköping och ja, här kommer videon. Nu är vi i Linköping. Ja. Men imorgon så ska vi till Jönköping eller Norrköping. Visa upp det, hur det ser ut. Ja. Så just nu ser det så här. Norrköping vann med 69%. Så vi åker dit imorgon. Och på söndag så kommer vi hitta på roliga saker med er. Så vi kommer ge er tid och plats. Så Norrköping blir det. Ja. Lördag. Hej. Hej. Så efter vi gjorde den här videon, Norrköping och Jönköping, så har de röstat. Ja. Och det ser ut så här. Ser ni där eller? Det är alltså Norrköping har 69% och Jönköping har 31%. Så det kommer bli Norrköping. Ja. Så vi ska boka ett nytt hotell och åka till Norrköping imorgon och fortsätta där. Ja. Ja. Men nu tycker jag att vi går ut och kollar hur det ser ut här i stan. Ja, vad roligt. Så ja, fortsätter vi. Ja. Utomhus. Mm. Hej. Hej. Här är vårt hotell. Clarion Collection Hotel Slottsparken. Ja. Ja. Så där, och då är vi i Linköping och här är vårt hotell. Rum 213. Ja, hej. Hej, Li. Hej. Vill du visa oss runt lite? Ja, visst. Ja. Det ska vara ett fyrstjärnigt hotell. Ja. Och ska vi börja här för garderob här, eller? Ja, här är garderoben. Okej, det är garderob. Det var inte så mycket att se. Nej. Ett kylskåp och värdebox. Ja. Och sen här då. Ja. Badrum. Åh. Ny duschade fötter. Vilket fint handfat. Ja. Och sen dusch med två såna här duschar. Ja. Ja. Nice. Ja. Sen har vi här då. Mm. Här satt vi och spelade in. Ja, det kommer lite blir lite nice här. Och sen, ja, mysigt. Sängen här. Sängen ser jätteskön ut. Ja. Utsikten dock. Ja, det funkar väl. Ja, det är okej. Okay. Ja. Och sen har vi då en tv. Ja. Och sen mina dröna saker och sånt. Här har vi tvn. Där är det. En Samsung. En Samsung? Ja. Det var väl det. Ska vi gå ut nu? Ja, visst. Vi kör. Ja.